Det blev en fartfylld inledning på veckan för de äldre på Frejagårdens äldreboende i Friggesund utanför Hudiksvall. Ja, för det hör inte till vanligheterna att de får cruisa runt i raggabilar under klarblå sommarhimmel. 91-åriga Rut Lundgren var en av dem som fick åka raggabil. Ja, det var bara positivt. Ja. Väldigt roligt. Vi fick åka runt då. Ja. Så att det, jag tyckte det var trevligt. Åkte du mycket bil som ung? Nej, det blir långt emellan gångerna, det vet du. Ja, men det där var positivt. Väldigt positivt.